Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Där lämnar startbilen fältet. Snabb från början, 3 Aros Line och 4 Tropicana Ås. Sedan nummer 5 Machiavelli, invändigt 1 Kult Egerdal. Sedan har vi 2 Ulrika Heines och nummer 6 Magic Happens. 4 Tropicana Ås till ledningen före 5 Machiavelli. Sedan följer 3 Aros Line, 1 Kult Egerdal, 6 Magic Happens. Så är 5 Machiavelli fram utvändigt om nummer 4 Tropicana Ås. Är på väg att ta över ledningen samtidigt som man når 500 meter på 1.10,4. 5 Machiavelli före 4 Tropicana Ås och 3 Aros Line. Sedan första häst i andras på 6 Magic Happens. Invändigt där finns 1 Kult Egerdal, 6 häst i 2 Ulrika Heines. Längre ner i andra spår 9 Batman Godiva. Invändigt nummer 10 Close to Heaven. Sedan 8 Poplar Broline. Där bakom 7 Piccadilly. Och invändigt nummer 11 Unbelievable Lass. 5 Machiavelli i ledningen. Utvändigt nu 4 Tropicana Ås. Kilometertid 1.13,3. Vi börjar sista varvet. 5 Machiavelli, 4 Tropicana Ås. Före 3 Aros Line och 6 Magic Happens. Sedan 1 Kult Egerdal och 2 Ulrika Heines. Fjärde par invändigt för 10 Close to Heaven. Utvändigt där finns 9 Batman Godiva som i sin rygg har 8 Poplar Broline. Sedan avslutar nummer 11 Unbelievable Ass och 7 Piccadilly. Utå på sista bortre långsidan då galopperar både nummer 2 Ulrika Heines och 6 Magic Happens. Galopp också för 11 Unbelievable Ass. Nummer 5 Machiavelli med 4 Tropicana Ås på utsidan där bakom 3 Aros Line. Sedan 1 Kult Egerdal och 9 Batman Godiva ifrån kön angriper då 7 Piccadilly. 5 Machiavelli halva längden före 4 Tropicana Ås. Där bakom finns nummer 3 Aros Line. Så kommer angrepp från 9 Batman Godiva och 7 Piccadilly. Hästarna strax kommer in på upploppet. 5 Machiavelli och 4 Tropicana Ås sida vid sida. Invändigt 5 Machiavelli, utvändigt 4 Tropicana Ås. 5 Machiavelli, 4 Tropicana Ås. Koppla greppet här 100 meter från mål. Långt ut kommer 7 Piccadilly. Men segern till nummer 4 Tropicana Ås. V65 avslutas med en topprestation. Tropicana Ås, tränad av Jerry Roden. Körd av Thomas Urberg, första mål. Grattis. Tack så mycket. Hon tar stora steg den här för idag. Fick hon inte mycket gratis? Nej, hon är fantastiskt bra. Det var ju lite körning där, André. Han utmanade verkligen. Ja, jag kunde ju lätt ha svarat, men det blåste väldigt motvind där. Och hon var lugn och fin och sådär, så tänkte jag jag släpper förbi han istället. Och det kunde ju varit fel, men jag ville helt enkelt inte tända på henne för att hon har haft lite bråttom några gånger där, så att jag tänkte jag släpper lite lugnt. Så fick jag ju gå ut sen och det är klart det gav ju en lite fördel åt honom, det gjorde det. Men samtidigt höll hon sig på mattan och fin sådär, så att och visade ju väldigt bra löp huvud. Och det var inget alternativ annat än att gå ut där i det läget såklart. Jo, jag kunde ju... Jo, det fanns allt, men du måste ha trott på henne. Jag har fått skällning om jag hade blivit fast, ja. Men det är klart det får man ta ibland. Så här bra, jättebra ju. Ja, visst, visst. Härligt, vad ett bra sätt att avsluta dagen på. Absolut, absolut. Extra grattis på födelsedagen också, ja, Thomas. Tack så jättemycket, tack. Thomas Urberg, segerkusk, Jerry Ordan tränar, Tropicana Ås som avslutar V65-an.